The EU's migration policy is collapsing. The refugee situation in Europe is more difficult than in many, many years. Both the Dublin regulation and the Schengen agreement are under enormous pressure. Dublin och Schengen, de sitter ihop. Och när det ena fallerar så fallerar det andra. Peo Hansen is professor at Linköping University's Institute for Research on Migration, Ethnicity and Society, abbreviated REMESO. He maintains that essentially the EU's migration policy is very restrictive. Det har gått ut på att hitta instrument, hitta strategier, lagar och allt möjligt. System för att hålla folk borta. Alltså hålla flyktingar i möjligaste mån utanför EU så att de inte kan komma in. Det har varit målsättningen med samarbetet. Peo Hansen says that it's a critical period for the refugees, who mainly come from Syria. But politicians and the media exaggerate the situation, presenting it inaccurately. Så säger man att det här är den värsta flyktingkrisen sedan andra världskriget i Europa. Och det är fel. Det är en absurd jämförelse därför att krisen efter andra världskriget, om vi räknar flyktingar, det är tiotals miljoner. Och det har vi inte i EU just nu, utan det är långt därifrån. Kanske 1 miljon i år. The EU's leading politicians are now discussing how to secure the external borders of the Union. Och Donald Tusk då, som är ordförande för det europeiska rådet, han har sagt att den yttre gränsen är bortom kontroll. Alltså EUs yttre gräns är bortom kontroll. Den måste kontrolleras. Om inte den kontrolleras så kommer Schengen-samarbetet helt bryta samman. Despite considerable disagreement among the EU countries concerning how the refugees are to be received and where they will be directed to, there is full agreement that the external borders must be secured. Bakom kulisserna så har man hela tiden nu förhandlat och faktiskt kommit till skarpa beslut om hur man ska förstärka och ytterligare militarisera EUs yttre gräns. Mitt under det värsta grälet så träffades utrikesministrar och försvarsministrar och beslöt på nolltid, var man enig om att vi sjösätter det här, patrullbåtarna är på plats, drönarna, och sen så vill man gå vidare. Historically, we can conclude that refugee flows are very difficult to stop. They're like running water. If it's stopped in one place, it seeks other routes. So the question is, will the EU succeed in its efforts? Man hindrar ju många, och framförallt så är det att man gör det mycket svårare än vad det borde vara. Och det sättet man försvårar, det gör ju att flyktingarna inte har några andra möjligheter än att anlita smugglare. But of course, the EU makes it difficult for the people smugglers in every possible way. For example, arresting those who operate the boats. It's just that the refugees are so desperate that the smugglers still manage to get past the checks. Det innebär att smugglarna ofta släpper iväg utan någon som kan köra båtarna. Ja, det innebär att då vill smugglarna inte investera i sjödugliga farkoster alls. Och därför de här gummibåtarna. Och så dör fler. Så det finns massa frågor där som man inte tänker på och som är väldigt viktiga i sammanhanget. It's not hard to see the contradiction in the EU policy as Peo Hansen presents it. As a researcher, he sees his task as a watchdog and truth-teller. Där har forskare och intellektuella och andra journalister, där har vi liksom ett ansvar att till exempel den här Jean-Claude Juncker pratar om det öppna Europa och flyktingbarnen som vi skulle ömma för. Då måste journalister och andra forskare upplysa att samtidigt som han sa det så fortsätter planläggningen för hur man gör precis tvärtom emot vad han sa. Och det är helt avgörande.